Hej, mitt namn är Sofia och jag är masterstudent i biokemi på Stockholms universitet. Biokemi kan man säga är läran om de kemiska processer som finns i eller i relation till levande organismer. Med andra ord, det är läran om livets mindre beståndsdelar. Jag började studera ungefär 4 år efter gymnasiet. Då hade jag arbetat som säljare och butikschef i några år och kände att det var dags att göra någonting nytt. Eftersom att jag hade läst samhällsvetenskap i gymnasiet så var jag inte behörig till någon av utbildningarna jag var intresserad av och valde därför att läsa naturvetenskapligt basår på Stockholms universitet. Där får du under 1 år läsa de kurser som krävs för att du ska bli behörig till de flesta naturvetenskapliga programmen. Under den här tiden så fastnade jag för kemi, då jag tyckte det var ett mer logiskt och detaljerat sätt att förklara hur saker och ting faktiskt går till. Kandidatprogrammet i kemi är en 3-årig utbildning där du får fördjupa dig inom kemins alla områden. Själv så fastnade jag för biokemi och valde därför under mitt sista år att fördjupa mig inom detta och gjorde det då genom att läsa fördjupningskurser och göra mitt examensarbete inom biokemi. Efter kandidatexamen så valde många av mina kursare att gå direkt ut i arbetslivet. Själv så ville jag fördjupa mig lite inom biokemi och fortsatte därför med en master inom det. Vilket är det jag gör nu. Masterprogrammet i biokemi är en 2-årig utbildning där du under första året får läsa kurser och under det andra så gör du ett längre självständigt arbete. En vanlig dag som kemistudent på Stockholms universitet består av föreläsningar, laborationer och självstudier. Föreläsningarna ges ut av en aktiv forskare eller flera som arbetar på universitetet och är ofta specialiserade inom det som lärs ut just då. Laborationerna hjälper till att ge en ökad förståelse om det precis du har läst och på så sätt behöver du inte föreställa dig om hur mekanismer och processer fungerar. Självstudierna är det tredje sättet att få in det man precis har lärt sig. Det kan vara att skriva labbrapporter på saker man precis har gjort eller så har man möjligheten att i lugn och ro gå igenom allting man precis har lärt sig. Både kandidatprogrammet och masterprogrammet innehåller ett längre självständigt arbete där du kan välja att fördjupa dig inom något område lite till. Då jag tycker det är kul att spendera mycket tid i labbet så valde jag att göra båda mina arbeten i en forskargrupp på någon av avdelningarna som är relaterade till biokemi. Vilket innebär att man får ett ämne och du får en frågeställning och utifrån den här designa och utföra experiment för att försöka besvara den. Så för mig har det handlat om att göra väldigt mycket experiment på celler och ha odlat celler som bakterier, gästceller och nu malariaparasiter. Och detta för att försöka komma fram till gener eller proteiner som är ansvariga för vissa biologiska processer. Det bästa med att plugga på Stockholms universitet har inte bara varit möjligheten att få lära mig mer om mitt favoritområde, utan det har även varit möjligheten att få påverka min utbildning. Detta har jag inte bara gjort genom att välja till kurser jag vill läsa, utan jag har även haft möjligheten att åka på utbyten. Under mitt andra år på kandidatprogrammet så åkte jag till NTU i Singapore, där jag spenderade några månader. Därefter under mitt första år på masterprogrammet så åkte jag till University of Illinois, som ligger strax utanför Chicago i USA. Så nu kanske ni undrar vad en biokemist kan göra efter examen. Det finns väldigt mycket att välja på. Till exempel så kan du välja på att gå till livsmedels- eller läkemedelsindustrin eller hålla på med kvalitetssäkring av olika läkemedel eller produkter. Men det finns också betydligt mycket annat du kan välja på. Själv så funderar jag på att hålla på med läkemedelsutveckling eller fortsätta inom biokemi och därmed forskarstudier. Har du några frågor om hur det är att plugga på Stockholms universitet eller kanske till och med kemi eller biokemi eller kanske någonting annat jag har nämnt här? I så fall, ställ din fråga här nedan så ska jag göra mitt bästa för att svara. Lycka till!